Det tog mer än 3 år att hitta hit. Till just den här adressen. Jag har letat och letat. Och jag har tänkt på att åka hem igen flera gånger. Men nu är jag här. Fast jag tycker att vi tar det från början. Vem är han egentligen? Alltså, förstår du? Ugglan Ulla är underbar. Jag heter Martina Miró och kom till Sverige från Barcelona för 3 år sedan. Jag går på SFI, svenska för invandrare. God morgon. Idag är det ju torsdag. Och det innebär ju att imorgon, vad är det för dag då? Imorgon är det fredag. Det är fredag imorgon. Det här är Ilva, vår svensklärare. Hon verkligen brinner för sitt jobb. Här har vi bokstaven O, som i ost. Ja, alltså, hon är väldigt engagerad. Hon gör allt för sina elever. Och här har vi bokstaven U, som i utflykt. Fato, vad är det här för fågel? Uggla. Ja, uggla med U, fast med kort vokal. U. Uggla. Uggla. Uggla, precis. Allesamman, säg efter mig nu. Ugglan Ulla är underbar. Ugglan Ulla är underbar. Ja, jättebra. En gång till. Ugglan Ulla är underbar. Ugglan Ulla är underbar. Ugglan Ulla är underbar. Martina, du är sen idag igen. Ja, ursäkta, jag missade bussen. Och där har vi Jamal. Han kommer från Kurdistan i Irak. Jamal är ingenjör. Och just nu jobbar han på Tekniska högskolan. Som är städare. Men han är utbildad i Irak. Jamal har haft många jobb tidigare. Hej, jävla bror, kom igen! Vi är inte hela dagen! Väldigt många, faktiskt. Vilken djur gör du? Jag ska göra en hund. Hola! Hur är läget i städbranschen? Inte så bra, tror jag. Varför då? Glömde. Nej, men vadå? Det hände en grej. Nu? Ja, vad är det? Jo, har du tagit in på expeditionen? Jag måste låsa det. Vad har du tagit? Ja, har du tagit där? Jag måste låsa. Nej, jag har verkligen inte tagit något där. Vad tror du egentligen? Vet du, du kan låsa så jag ska inte komma och ta någonting. Ja, men du, jag menar bara om du hade hunnit... Alltså, förstår du? Jag är inte tjuv, jag tar ingenting. Jamal, fattar du inte? När han frågade om du hade tagit in på expeditionen så frågade han om du hade städat där. Svenskarna säger så. Jag är idiot. Nej, du är en kurd som inte kan svenska än.
Men du då? Jag tycker att du ser trött ut hela tiden. Ser jag trött ut? Och du kommer sent till SFI nästan varje dag. Ja, men jag sover inte så bra på nätterna just nu. Sover du fortfarande dåligt? Alltså, det är någonting du gör. Du berättar inte. Det är ingenting viktigt. Nej. Det är en personlig grej bara. Ja, okej. Jo, Jamal kommer nog att hitta det han är säker i Sverige. Frågan är om jag kommer att göra det.